Här står jag på gårdsplanen med min kollega Dan. Han finns bara i denna versionen, ganska lång. Vi har även solrosor. De finns däremot i lite olika modeller. Här är en som är ganska lång och hög. Den heter Suncatcher och den kommer från Kinsler. Så vill man ha en hög så tar man den. En välkänd på marknaden är Brown Eyed Girl. Den kommer från Bekenkamp och är jättetrevlig. De här blommar ju intensivt hela sommaren. Här i bakgrunden ser ni ett fat som vi har planterat med alla sorterna. Brown Eyed Girl har en lilla syster som heter Brown Eyed Girl Compact. Och här kan man ju se skillnaden. Den här ganska långa blomskälkar och är lite luftig. Och den här är mycket mer samlad och kort i blomskälkarna. Vill man ha ytterligare lägre modell så finns det Sensation och Sunray från Florensis. Och alla blommar hela sommaren.